Ja, hjärtligt välkomna till ännu en snusduell. Jag är ju direkt i underläge här. För det första så snusar jag inte lika mycket som Jonas. Och för det andra så snusar jag ju aldrig original. Nej. Jag är ju en väldigt simpel man. Jag snusar bara General White. Ja. Så att det här kan bli jävligt trixigt, tror jag. Mm. Ja, det är ju de här klassiska doserna som ligger här framför oss. Vi börjar här, smakar ett och sen lägger vi en lapp. Vad vi tror att det är. Precis. Och sen så kör vi igenom så hela vägen. Och i slutet får vi veta resultatet. Precis, då kommer kulan med facit. Precis. Så får vi se vem som tar hem ett annat snusduell. Ja. Precis. Ja, men vad fan, ska vi smälla igång eller? Ja. Jag vill säga att ni kan också, låt säga att du lägger någonting här, ettan. Ja. Låt säga att du tror att det här är ettan. Ändra, du kan ändra under loppets gång. Ja, man kan ändra under loppets gång. Ja, nu tycker jag fan vi snusar igång. Ja. Oh, jag vet vad det är. Ja. Regerande mästaren vet vad det är. Ja, det jag kan säga om den här direkt, den är väldigt mycket brunare än de andra. Mm. Den var fett torr alltså. Ja, jo, lite torr. Jag ska inte kolla på vad Jonas tar nu. Nej, det är det. Jag kommer för att jag vet vad det här är. Ja, precis. Jag är helt säker alltså att jag vet vad det här är. Så jag väntar på din lapp. Jag tror att det här är en snus som jag inte har snusat förut. Jag har köpt den här när... Inte. När det har varit tomt. Vi säger Kaliber. Mm. Någon som säger Kaliber? Ja, intressant. Jag säger LD. Okej. Spännande. Mm. Det jag kan säga om det här, jag vet ju att Jonas hade en dosa LD för några dagar sedan. Men det jag misstänker då är att Jonas hade lagt över några andra snus i den. För att jag fick en snus ur den dosa. Det här var fan inte den här snusen jag fick då. Ja. Snus nummer två här. Okej. Lukta. Mm, luktar mycket mer alltså. Oh. Lite luftigare påse den här gången. Eller vad säger du, Jonas? Ja, verkligen. Det här är något som för mästaren är lite... Den är inte helt solklar. Ja, jag ber om ursäkt för lätena här. Mm. Det ingår ju lite i processen att man ska... Skulle man kunna säga att det här är en snusmukbang? Det är en snusbang. Det är en snusig bang det här. Snusig bang bang. Ja, kan jag göra så här? Kan jag testa den här snusen med kaffe också? För det är väldigt bra kombination. Ja, gör det. Jag har ett glas vatten här. Jag tar lite kaffe. Jag ska se om jag har vaknat upp så här någon morgon. Nej, jag tror fan inte det alltså. Okej. Okay. Ja, fan i helvete alltså. Jag kommer placera en... Är du redo att placera, Jonsson? Yes. Jag kommer lägga den här. Mm, vet inte helt. Jag lägger ner min. Jag har verkligen ingen aning. Alltså. Vad har du tagit? Skruv. Ja, jag har också tagit skruv. Skruv? Cool. Jag har också tagit skruv. Nice, okej. Okay. Ja. Jävlar. Mm. Vad tyckte du om den? Var det en bra snus? Nej. Det var ingen bra snus. Nej. Ingen så här hej och välkommen direkt när man får in den i munnen. Utan nej. En ganska tråkig... Ganska tråkig snus. Jag tyckte den var väldigt smaklös. Ja. Vi går vidare till nästa. Det gör vi. Oh, den här luktar ju... Det här vet jag vad det är. Jag vet också. Jag tror jag vet. Ja, jag vet. Jag vet. Mm. Ja. Jag är redo. Är du redo? Ja, jag är också redo. Okej. Okay. Jag ska bara hitta min lapp här. Yes. Ja, Göteborgs. Göteborgs, ja. Det här måste vara Göteborg. Man känner igen Göteborgs tobaken. Ja, jag kan säga, jag visste inte ens om att Göteborgs gjorde original. Nej. Innan jag såg den här. Men... Jag har snusat en del Göteborgs White och man känner igen tobaksmaken. Mm. Ja, de kan sin snus, göteborgarna. Jag tyckte den var god. Ja. Bästa hittills alltså. Ja, faktiskt. Det är nog den bästa hittills. Mm. Snus nummer 4. Ja. Ska vi se här. Den här tror jag vill säga att jag vet vilken det här är direkt, också bara på lukten. Nej, vänta. Vet jag det? Vänta, det här var nu kom det någon sjuks doft. Mm, jag tror jag vet den här. Det här är en trixig variant. Den är snarlik en annan klassiker. Men det är inte den. Ja, men jag tycker jag vet. Jag känner... Men det känns som en sån här knegar... Stoppa in en knegarprilla, du vet, bara slita ut läppen och bam! Mm. Skjuta upp prillan rakt Precis. Upp i skafferiet. Ja, det är som att stoppa in en USB-sladd nästan. Liksom. Ja, det är som att bara... Det är ingen konstighet. Den ska inte... Den ska rakt upp där. Där den hör hemma. Där den hör hemma, precis. Mm. Jag ska lägga Nox. Du lägger Nox? Ja. Jag lägger grov. Grov? Oh, ja. Det kan fan vara grov alltså. Jag tror att det är det. Mm.
Jag var helt hundra på att det var ettan. Jag kände bara ettan smaken. Ja, men det var det jag menade med att den är lik en annan klassiker. Ja, okej, okej, jag fattar. Så att, snubbel nummer fem alltså. Snubbel nummer fem. Oh, den här, det här odören... är en doft man känner igen alltså. Tycker du? Ja. Luktar lite som min farsa. Ja. Det kan ju vara en bra tecken när du ska gissa här. Mm. Smakrik. Tycker jag. Mm. Trevlig. Bra kick. Ja. Ja, det är en bra kick i den här, måste jag säga. Det är något som inte stämmer med den här snusen. Och jag kan inte svara riktigt på vad det är. Därför kommer jag gissa på någonting som jag inte riktigt litar på. Grov, säger jag. Du tar grov? Jag tar grov. Jag tar Nox. Det smakar grovsoper. Ja, men det är inte så grov ska smaka. Den smakar inte så. Den smakar inte grovsoper. Extremt stark kick. Mm. Men dålig... Men dålig avtändning. Exakt. Prilla nummer 6. Jag tycker mig veta vilken det här är, men jag... Jo, jag måste veta vilken... Jag måste... Den här sätter jag rätt. Inte ens nu, så jag gillar. Smakar lite, jag tycker det smakar lite hallonbåtar om den. I så här efter smasket liksom. Jag kommer sätta LD på den här. Jag kommer sätta Kaliber. Kaliber? Ja. Okay. Det är det jag tror att det är. Jag tycker att det är obehagligt att Jonas känns så jävla säker. Ja, men det är jag också. Alltså det här är förmodligen alla rätt. Ska vi gå vidare? Ja. Ja. Nu, trevlig prill att ta på. Fast vänta. Smakar väldigt sjukt när man stoppar in i munnen. Vad fan är det här för smak? Vi smakar lite märkligt. Ja. Oh, den smakar parfym den här. Den smakar parfym faktiskt. Jag tyckte den här smakade väldigt konstigt. Och fruktigt på något sätt. Ja. Okej, jag tror jag... Vänta. Den luktar blommor för fan. Ja, det är typ... Det här är någon blommor. Visst fan gör den det? Mm. Jag vet vad det här är. Okej. Okay. Men det innebär också att jag... Måste... Har haft fel tidigare. Ja. Jag vet exakt vad det här är. Det här är avgrunden. Det jag kommer göra är jag kommer det här är skruff tror jag. Okej. Okay. Så att jag och den som var då gamla skruff, det tror jag är general. Okej. Okay. Och så tar jag skruff där. Yes. Jag kommer säga att det här är ettan. Okej. Okay. Nu är vi snart i mål här. Mm. Oh, den här vet jag. Mm. Ja, jag vet exakt vad det här är. Känner du? Ja, ja. Mm. Det här vet du exakt vad det är. Ta en sip så här. Okej. Det här är granit, mina vänner. Ettan. Okej. Okay. Ja, då är det jävligt knall. Men då borde det här vara granit, enligt dig. Ja, det är den enda jag har kvar. Men då stoppar vi in den direkt. Ja, vi kollar om allting stämmer nu. Nej, det här ska vara granit. Ja, det här är granit. Okej. Okay. Men det enda jag kan säga att det här var fan inte general, den förra snusen i alla fall. Ja, det här är granit. Det är granit, guys. Jag tror, jag kommer göra så här, jag kommer göra ett flytt. Vänta. Nu har jag bängat till det. Du drar, jag tror du, ja. Vilka var det jag flyttade på nu? Ja, så där Jonsson, då finns det inget mer vi kan göra. Nu är allt bara inlåst. Mm, jag kommer ha den här kvar. Ja. I köften. Ja, ska vi... Just det, oj, nu gjorde jag fel. Okej, skitsamma. Nu kom jag på att jag flyttade fel här, men... Nu ser du grabbar. Mm. Ja. Jag kan säga så här, ni ska inte bara flytta. Vi börjar med första snusen, längst till vänster. Ja. Mm. LD. LD? Ja då, den har vi på poäng, den Jonas. Den tog du, okej. Andra så svarade du också rätt förut, och så bytte du, Jonas. Det var skruff. Var det skruff? Det var skruff. Tredje. Mm. Båda rätt, Göteborgs. Ja, det är Göteborgs. Det var den enda jag var säker på. Alltså. Här har fjärde. Mm. Grov. Ja, det var grov. Det var grov. Ja, det är poäng, Jonas, igen. General. Det var general. Det var general. Alltså. Kaliber. Nej. Yes. Va, Jonas gick störd på det här. Jag är insane på det här, mannen. Den snusnumrik alltså. Nox. Nej, just det. Ja, det var där. Det var Nox. Mm. Ah. Vilken var det? Det var den som är helt sjuk, va? Ettan. Ja. Ettan. Det är ettan. Du hade bara ett fel. Nej, det kan inte. Det är omöjligt. Och sista. Två fel. Ja, just två fel. Sista granit. Ja, granit. Ja. Jag hade tänkt att flytta över graniten på sist, men det hade inte spelat någon roll. Jag hade en torskat som fan. Alltså. Ja. Jag hade bara ett rätt. Jag hade bara ett rätt? Nej. Ja, okej. Okay. Men jag hade två fel då.
Och ja, om det är något annat ni vill att vi ska testa eller tävla i, ja, så kan ni bara skriva det nere i kommentarerna. Så att snappar vi kanske upp det och gör den grejen. Exakt! Och ja, det finns väl några saker ni måste göra mer. Och det är att klicka på klockan. Mm. Prenumerera om ni inte redan gör det. Mm. Klicka på den här klockan om ni redan prenumererar. Och gilla det här videoklippet om ni tyckte det var roligt. Så ses vi nästa video! Money, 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 money